Minou låg hoprullad i solen på köksgolvet. Han var en tigrerad katt, mjuk och smidig. Familjen Dupuis älskade honom, men Minou tänkte bara på mat. Köket doftade alltid gott. Monsieur Dupuis bakade varje helg. Madame Dupuis lagade såser, grytor och bröd. Minou tyckte att deras hem var paradiset för en katt som älskar godsaker. Den här morgonen vaknade han av en söt doft. Något nytt, gräddigt och varmt. Han såg sig omkring. Ljus silade in genom fönstret. Julie satt vid bordet, drack choklad och ritade. Madame stod vid bänken, pratade i telefon. Minou nosade i luften och kände den där doften starkare. På köksbordet stod något som glänste. Ett runt bakverk, pudrat med socker, med ett tjockt lager kräm. Gâteau Saint-Honoré, om han mindes rätt. Han slickade sig om nosen. Men bordet var högt och Julie hade ögonen öppna. Minou visste att han måste vara klok. Han gled smidigt ned från sin matta. Hans tassar lät tyst mot plattorna. Han kröp nära köksbänken och kikade mot stolen. Om han kunde hoppa upp dit var han nästan vid målet. Julie nynnade för sig själv. Madame skrattade högt i telefonen, hennes rygg mot köksbordet. Minou väntade. Han studsade på stolen när det verkade säkert, men Julie tittade genast upp. Minou, vad gör du där? Sa hon med mjuk röst. Han jamade oskyldigt och hoppade tillbaka, men han gav inte upp. Efter en stund lämnade Julie rummet. Pennorna tappades på golvet och Madame gick iväg med mobilen. Nu var köket tomt. Minou spanade på bakverket. Han gick mot stolen igen. Deras stora hund, Gustav, låg och sov under soffan. Minou strök sig längs kanten och sneglade mot skålen med grädde bredvid kakan. Han vaggade med svansen, siktade noga. Ett hopp till stolen, sedan till bordet. Men plötsligt klickade dörren till. Någon var på väg tillbaka. Minou blev stel och hukade sig. Hans hjärta bultade snabbt. Bakverket var så nära att han nästan kunde känna smaken i munnen. Minou tryckte sig närmare bordet. Han såg till vänster och höger innan han tog sats och hoppade upp. Tassarna landade mjukt på den blanka ytan. Där stod den, Saint-Honorén, stor och lockande. Minou nosade noggrant. Pyttesmå sockerkorn fastnade vid morrhåren. Han tvekade bara en sekund och började slicka av grädden med försiktighet. Grädden var mjuk, söt och kall mot tungan. Plötsligt hördes steg i hallen. Minou stannade, öronen rörde sig snabbt. Men nyfikenheten och hungern var starkare. Han slickade en gång till. Och då gled tallriken långsamt mot kanten. Minou sträckte ut en tass för att stoppa den, men nuddade bara kanten. Hela bakverket tippade och föll med ett lätt duns ner på golvet. Grädde och smulor spreds över köksplattorna. Minou stelnade. Han sneglade mot dörren. Där stod Julie, halvvägs in i rummet med stora ögon. Vad har du gjort, Minou? Ropade hon, förvånat men också lite roat. Minou kände grädden på nosen, visste att han blivit avslöjad. Han lät det inte stoppa honom utan sprang iväg genom huset. Spår av grädde droppade från framtassarna på golvet. På mattan blev det små vita märken.
Julie böjde sig ner, tittade noga på bakverket. Hon ropade ut genom dörren: "Mamma, det har hänt något med kakan." Madame Dupuis kom in med ett allvarligt ansikte. Hon såg smulorna, grädden och såg de vita tassavtrycken som ledde ut ur köket. Julie följde spåren och försökte att inte le. "Vem kan ha gjort det här?" sa hon högt, men det hördes att hon redan visste svaret. Madame skakade på huvudet. Monsieur kom in med en kopp kaffe och höjde på ögonbrynen. Julie visade dem spåren. "Titta, det går hela vägen till vardagsrummet." Monsieur satte ifrån sig koppen. "Det verkar som vi har en liten tjuv bland oss", sa han. Gustav lyfte trött på huvudet under soffan, men verkade helt ointresserad. Madame suckade. Vem kunde tro att någon här var så väldigt förtjust i grädde? Alla tre började följa spåren genom huset. Letande efter det skyldiga djuret efter Saint-Honorén var inget sig likt i huset. Madame Dupuis började täcka över alla maträtter med stora glaskupor. Brödet låg i skåp med spärrar. På kylskåpet satt nu ett extra lås. Julie viskade recept och gömde lapparna under mjölburken. Alla försökte skydda maten från den lilla tjuven. Trots detta blev Minou mer uppfinningsrik varje dag. När ingen såg satt han länge och betraktade hur locket till lådan lyftes av. Han noterade tyst hur man kunde pressa in en tass mellan springorna. Han väntade det tills familjen gick ut och försökte på egen tass. Några smulor ost fastnade på hans haka. Det smakade salt och han spann lågt av välbehag. En eftermiddag såg han sin chans igen. Monsieur hade glömt att stänga smörgåslådan ordentligt. Minou smög dit, nosade försiktigt och drog ut en liten bit skinka. Han gömde sig bakom gardinen och åt långsamt, lyssnade på ljuden från köket. Ingen verkade märka något förrän sent på kvällen när Monsieur letade efter sin macka. "Vart har min jultallrik tagit vägen?" sa han och kliade sig i huvudet. Madame låg, men trodde inte riktigt att en katt kunde ställa till med så mycket. "Kanske har vi en liten mus", sade hon och sneglade mot golvet. Ryktet om Minous bravader växte. Julie började misstänka honom allt mer, men resten av familjen tvekade. Kunde verkligen en katt öppna en burk eller sno skinka utan att höras? En dag lämnade Julie ett fat vetebullar på köksbordet. Hon ställde en stor skål över, tung och stadig. Minou satt länge under bordet, tyst och funderade. Han kröp försiktigt fram, puttade på toppen med nosen. Locket gled åt sidan, bara lite. Ljudet var svagt, men tillräckligt för att Minou skulle hinna sticka in tassen och norpa en bulle. Han smög tillbaka till sitt hörn och mumsade. Nästa morgon undrade mamma varför det saknades en bulle och hittade vita hårstrån på duken. Men tänkte ändå, det kan väl inte vara katten, han ser ju så oskyldig ut. Så fortsatte det. Varje dag försvann en smula här, en bit där. Kluriga lösningar och ännu klurigare stölder. Och ändå ingen kunde tro att det var Minou som var den modiga tjuven. En kväll när regnet smattrade mot rutorna satt Julie tyst i köket. Hon hade tänkt länge på hur hon skulle ta reda på sanningen Minou. I skåpet fanns lite grädde kvar sedan kalaset. Hon hällde upp den i Minous favoritskål och ställde den mitt på köksgolvet. Sedan smög hon in bakom dörren och väntade. Det var mörkt i huset.
Alla andra hade lagt sig. Minou skred in i köket. Med nosen i vädret drog han in doften av grädde. Han rörde sig försiktigt, satt först bara och tittade på skålen. Julie höll andan. Efter någon minut vågade han sig fram. Han doppade långsamt tassen i grädden och slickade försiktigt rent. Det var för gott för att motstå. Snart dök hela hans huvud ner i skålen och han slurpade högljutt. Och då tände Julie lampan och steg fram ur sitt gömställe. Minou ryckte till, hoppade bakåt så grädden skvätte ut på golvet och hans lämna vänster tass blev kladdig. Julie fällde ner sig på huk och började skratta. Allå, det var du hela tiden, sa hon och såg Minou i ögonen. Han försökte se oskyldig ut, men det satt gräddskum kvar i mustaschen. Julie torkade hans tass. Du gillar verkligen grädde, eller hur? Viskade hon mjukt. Minou strök svansen runt hennes knä, som för att be om förlåtelse. Nästa morgon berättade Julie allt för familjen över frukostbordet. Monsieur och madame började skratta och skakade på huvudet. Vi borde ha anat, sa madame. Julie hade en idé. Vad sägs om att vi gör en liten fest för Minou varje söndag? Alla i familjen höll med direkt. De ville visa sin vän att han alltid hörde hemma hos dem, även om han var en liten tjuv ibland. På söndagen dukade de fram en liten tallrik med grädde, några ostbitar och lite bröd bara för Minou. Han satt framför faten och såg nästan högtidlig ut när han började slicka och tugga. Familjen satt runt bordet och tittade på honom. De pratade, skrattade och delade minnen om Minous alla bus. Minou spann högt och såg lyckligare ut än någonsin. Sedan dess blev söndagsfesten en tradition. Varje vecka fick Minou sina godsaker och ibland ett extra klapp på huvudet. Han försökte inte längre smyga, för han visste att han var en del av familjen. I huset Dupuis fanns det fortfarande många hemliga recept. Men nu fanns det också en plats för Minou mitt bland kakor, bröd och alla världens smaker. Och om katten någonsin blev sugen på ett extra äventyr kände familjen sig bara lyckliga att ha en så fin vän.